Det är ganska långt från TV:s ArkivX, arkivet för UFO-forskning. 220 kvadratmeter med omkring 11 000 böcker, tiotusentals tidskrifter, 18 000 rapporter, tidningsartiklar, bilder, band och filmer. Hur kommer det sig att världens största arkiv ligger här i Norrköping just? Det beror på att det är så många idealister som har bestämt sig för att vi ska bygga upp ett jättestort arkiv. Det vi jobbar alltså för att förse världen i övrigt med bra information. Alltså, vi står ju lite mitt emellan de totala skeptikerna och de naivt troende. Vi brukar tala om den tredje vägens ufologi. Alltså, vi granskar kritiskt det här fenomenet och undersöker. Intresset för UFO-frågor är stort, menar Claes Svahn. Men ännu är det många som inte vågar träda fram och berätta om saker de sett. Jag tror att det är lite så att lite stigmatiserande. Va? Det är lite skämmigt kanske fortfarande att ibland prata om saker som man inte själv förstår vad man har sett. Då. Arkivet för UFO-forskning startade 73 och drivs helt på ideell basis. Men i och med ett samarbete med Arbetsförmedlingen och Försäkringskassan har sammanlagt ett hundratal personer engagerats i arkivet genom så kallad arbetslivsutveckling. Jag håller på och registrerar in en tidning som heter UFO-magasinet från USA. Jag har ju blivit ännu mer intresserad och jag läser väldigt mycket om de här fenomenen just nu då. Hur många tror du att du eller att ni kommer kunna sysselsätta fortsättningsvis? Ja, det beror ju på pengar och tid naturligtvis. Vi skulle kunna ha 20 heltidsanställda lugnt här om det vore så. Det finns så mycket att göra. Ja, inom något år till exempel så kommer rapporterna, alla 18 000, finnas i en gratis databas på internet. Det kommer sluta med att vi kommer hitta fler och fler svar och alltid har kvar en liten procent som vi inte hittar svaret på. Det är nog så det kommer att se ut. Kan du nöja dig med det? Nej, det kan man inte nöja sig med. Det måste man alltid försöka vända på en sten till i så fall.